Hallå där alla smultron, musslor och hjärtligt välkomna till Bubble Bubble som är spelet för det här tillfället. Med mig idag för att hedra att detta är ett tvåspelarspel så är jag med min co-star som är du. Hej! Tack för att du vill komma, tackar. Ja. Jag har mysigt här i den här soffan. Jättemysigt här i den här soffan. Vem är du? Ja du, folk har väl hört min stämma förut kan jag tänka mig. Har ju dykt upp lite då i bland annat Minecraft-videos för ett x antal år sedan. Ja, det är en dimmig period i mitt liv. Dimmig period i vårt liv. Minecraft-hysterin i sin stora era. Eller hur? Kalabahue-server och allt vad det heter. Nej, jag har väl dykt upp där och tittat in i livestreamen också ett par gånger. Vi spelade kort för några veckor sedan. Ja, precis. Några månader sedan kanske. Februari kan det vara, tror jag. Februari. Ja. Och jag brukar heta Boostar när vi spelar. Det var därifrån. Yes. Jag känns igen mest kanske. Mm. Så det här är alltså Bubble Bubble. Vi spelade på Retron 5-konsolen. Den här HDMI-versionen som man kan spela alla såna gamla mysspel på. Det ska bli riktigt intressant. Mm. Du tror det kommer gå bra eller? Du, jag vet inte alls. Jag tror inte det kommer gå bra. Kan inte minnas senaste gången jag spelade här. Nej, det var inte igår. Kan det vara nog 15 år sedan minst. Oj, ja, jag kanske 5 för mig. Fick ett meddelande också. Ja, jag är med. Tryck på start när du känner dig redo. Du kan få läsa först om du känner för det. Nej, det är jag ska stänga av det här ljudet här så jag slipper höra. Kanske också, eller jag har inget ljud på det, men jag har så. Det. Men då tycker jag väl att vi rullar igång. Tryck på 2 play start så får vi se ifall inspelningen hänger med. Är markerat och vi kör igång där. Ja, det funkade! Ja, vi hoppas att vi fortfarande kan höra oss över ljudet från tvn. Vi kanske ska sänka tvn lite grann också. Så vi gör det eller? Vi gör det lite snabbt för det blir mycket bättre då. Det är så där. Okej, Filip är alltså blå. Ja, och bara boostade då helt enkelt grön. Så jag är alltså grön av avund på din... Åh, fick vindruvorna. Nu är jag inte alls med. Vad betyder de här grejerna? Vad hände precis? Jag har inte gjort någonting. Nej, okej, men frukten är ju poäng. Varje gång vi smäller en fiende så får vi en frukt. Ja, desto mer sedan vi smäller och samtidigt desto bättre frukt får vi. Så det bästa är att vi väntar med att smälla dem en hamburgare. Mm. Och så ska vi vänta med det bästa är att smälla alla bubblor, fiendebubblor på en gång. Och då får vi mer avancerad frukt. Ja, de samlas där uppe då på Det är olika, det är olika. Ibland så är det ju, desto längre du kommer i spelet desto snabbare spräcks bubblorna. Men nu börjar när ska vi vänta med att... Äpple, eller tomat eller någonting. Det känns som att du sa precis hur du skulle göra. Jag gjorde precis tvärtom. Ja, men det måste ju vända sig. Hoppa upp på stället typ i höger hörnet av E-t här. Eller i vänster hörnet. Ah, fan! Eller det var inte alls det. Ja. Okay. Och bokstäverna här. De ska jag skjuter på de här gubbarna här. Jag försöker ta bokstäverna då. Vi ska skriva extend med de här bokstäverna som dyker upp. Skriver vi extend med dem så får vi ett extra liv. Det här var inte bra. Det går jättebra. Första typ tredje nivåerna så dör vi. Vad bra! Jag smäller honom. Hopp. Eller inte alls. Vad händer? Så, jag klarar mig. Jag tar den här squashen här. Vad är det för skylt på högersidan? Ja, det är bokstäverna vi ska samla på. Aha. Så nu har vi andra bokstav vi behöver. Det är E, sen X och sen tänd efteråt. Extend. Extend är lösenordet. Vi ska stava. Det känns som jag sitter och bara kampar här i hörnet. Ja, det är bra. Och så smäller de upp nu på en gång här. Hur är smärkarmen. Smärkarmen? Ja, den här bubblegummen som var där. Ta de där vindruvorna där då. Vindruvorna är ju bättre mat. Så du får 3000 för den. Ja, då smäller det till och med 1000 för tomaten eller äpplet eller vad fan det ska vara. Vänta, rör inte finerna. Eller ja, det är ju inte lätt för det att veta nu. Men inte röra dem. Vi ska ta de här vattenbubblorna istället. Aha, vad får vi då? Jag får mer poäng för att döda finen. Ska jag hoppa över den här när jag kommer? Ja, det kan jag om du vill. Då får jag poängen, tack. 6000 poäng för mig. Oh, jävlar. De har någon anledning. Det ska föreställa vatten när man smäller de här. Det här ska föreställa vatten. Som jag inte lyckas smälla än bara för det. Men... Nej. De laser typ i, vet du det, väggen ibland. Här är också en sån bana vi kan gå upp i toppen. Okej, nu är det spöken istället för de här små robotarna här. Här kommer jag med vattnet. Åh jävlar vad här var. Poäng. Aha, man dör alltså inte om man trillar ner. Nej. Du dyker upp från början igen. Ah, det är sån, du kan även hoppa högst upp ifrån och dyka upp i botten av nivån igen. Aha. Och hoppa på dina bubblor.
fan smart. Så jävla smart. Motsatsen till Ice Climber då. Ja, precis. Här är det bra att typ trilla ner. Man kan använda det för att typ skydda sig själv. Precis. Ska jag ta den här grejerna då? Ja, ta den nu. Så smäller jag... 7 på PPP. Och jävla massa med tom tårta. Ja, oh, ett D. The D. You got the D. Grattis. The D. Plocka, nej, ta squashen nu då. Du behöver vara där med en, ja. Jag vet inte vad mina poäng var, vart är de? Längst upp till vänster. Så du behöver 490 poäng till för att få ett extra liv. Ja. Kom igen, kom igen. Skjuter på. Ja, den ädelstenen kan vi ta. Ja, vi kan. Ska jag vänta med att smälla dem? De kommer flyga upp? Ja, inte. Typ den här banan, det är olika ström på bubblorna på olika nivåer. Aha. Så här går strömmen samlas typ i de där hörnen, så du kan ju smälla dem där. Okej. Och se vart godiset hamnar. Vi är med. Tack. Hopp. Varsågod. Vi går. Smaskens. Nu känns det som att jag ligger lite efter. Jag har ju alldeles lite pengar. Ja, men det är spelat stor. Nästa extra är det 100 000 poäng. Det ser ut som en sån här Black Mage nästan. Ja, faktiskt. Den där spelsituationen av Wizards. Fan också. Åh! Oh, en fallande livsfarlig... se om vi kan hinna upp till det innan de måste ut och synas. Kom igen! Hopp. Nej! Det har alltid varit ett problem. Det är lite jobbigt att ta den. Det känns väldigt klaustrofobiskt här. Nu vet jag bara våga hoppa ner. Det gör det. Oh, shit. Nej! Jävla val! Jävla val! Jävla val! Exakt när jag tänkte på bordet. Jävla val! Super Mario Longben är inte den referens man använder varje dag. Nej, det var ett tag sedan. Ja, det var innan internet kom nästan. Innan internet kom. Gjordes det. På LANet Birdie. Det gjorde jag. Gjordes det på LAN? Ja, det tror jag stod att de typ... var någon sån här videotänning på Birdie, tror jag, i LANet. Okej. Det är väldigt muppigt. Ja, väldigt... Det ligger ett frukt här, vi kanske tar... Nej, den är svår att komma till. Jag orkar inte bry mig. Nej, det är Space Invaders. Space Invaders. Ja. Den referensen så. Det är mycket referenser i de här nivåerna. Det, alltså. Det finns en flyktig nivå som kommer upp. Jävlar, nu. Jag var inte alls med på det. Jag blev helt... Start och select samtidigt så skäl du ett extra liv av mig. Vart är dina extra liv? Längst till den höger. Så jag har ett extra liv. Start och select samtidigt. Nu har det pausat. Tyck samtidigt igen. Det ska gå. Där fick du. Skynda dig på oss innan du får invisibility. Frames borta. Och jävlar, du lyckades. Det är något laggigt mitt i bilden här. Är det bara... Ja, det är för mycket sprites på skärmen antagligen. Vattnet på den här blir kartan då? Ja, det känns ju rätt meningslöst, eller hur? Här är pinballbanan. Tror du var en glad gubbe först? Eller här står spamma typ ut här. Här? Ja, han kommer att dyka upp finare. Aha, och sen mitten, typ. Man kan liksom förbereda den. Så nu hoppar jag och smäller allihop den här, ska vi se. Jag fixar det typ. Plocka lite frukt så vi ser om jag blandar dem. Jag vill äta den. Aha, kan jag inte hoppa igenom den? Nej, det är väldigt random typ vad man kan hoppa igenom och inte. Ah! Åh, vad romantiskt. Smäll den här som kommer här. Den kommer att åka upp. Vänta. Sen stå bara här uppe. Ja, ta det halsbandet där. Den tar vi. Ja, oh, massor. Så stå bara här i mitten, typ på den där toppen av hjärtat i mitten. Och gör ingenting, bara stå där. För att se oss. Bara stå här. Kolla alla bokstäver som kommer där förut. Plocka dem. De tar vi, sa polisen. Jävla bokstäver du fick. Excel. Och ta frukten eller ädelstenarna. Tog jag dem. Är det fast? Jump, skynda dig! Vad ska jag göra? Vi ska smälla ner vattnet in i hjärtat. Enda sättet att döda finnarna där. Man går och hoppar in ovanifrån. Jag missade det bland bubblan också. Fel. Jag gjorde fel. Åh, nej. Jag får försöka igen. Ah, sweet. Vad som är en Wendy's pommes frites. Crystal meth. Ja, crystal meth var det. Det är ingen den där kungakrona som jag alltid kallade när jag var liten. Det är ju krystig, klart att det är krystig. En val. Tänk om alla hade... Narwhals. Swimming in the ocean. Betala. Spöget. Jag spannar bubblor här till valen. Åh, jävlar! Akta valen. Trostaven. Valen. Shit. Valarna är så svåra att liksom se om de kommer att röra sig. Ja, vi ska göra så upp nu. Nu kommer de här bakom dig. Akta! Get your back, bro. Awesome, så som man säger. I intima svaren. Du vet inte vad du är. Nej, vänster. Smäll bubblan där med djuret. Djur i bubblan. Fan, har vi missat den?
Min! Min! Ja! Den små trollstaven, ja, de är lite mindre. Trollstaven där tog spanade en sån här jätteäldersten. Åh, jävlar. Ska vi se om den kommer ner. Åh, shit. Åh, jävlar. Ja, det, nu är jag ute. Det var ju, ja, vi fick Alexander precis när du tog äldersstenen. Så var vi, åh, paraplyt! Jag är, lite, jag är lite inne på att ta vattnet. Är du med på paraplyt? Är du med? Är du med på vattnet? Yeah, buddy! Mustasch. What the fuck? Nyckel. Vad händer? Weird. Tända ljus. Hoppar vi över barnen nu? Ja, paraplyt är typ genväg inom år. Nu känns det som att vi har såhär, det vi har borde lärt oss på de här senaste banorna har liksom inte... Ja, det är sant, men det är ju tråkigt för du... Nu dog jag. Du dog också. Men det spelar, det finns, man har ändligt med continuous ändå så... Jaha, man får sina poäng kanske. Ja, precis, det enda skillnaden. Och poängen är bara till för extra liv ändå så... Inget såhär jätteviktigt. Die, bitch. Ja, det är kul. Poängen är till för extra liv. Skämtar du med mig eller? Men du har hur många liv som helst. Ja, men jag... alltså du har ju många continuous vill, men du, man vill ju klara att utan andra continuous liksom. Så. Ja. Du. Försöka dö direkt i början på nästa nivå så du kan vara med. Ja, precis. Lite roligt så. Vi kan sitta och kolla på vattnet kanske. Väldigt fint. Vackert. Den här nivån är enkel att döda så går det bra. Så. Badabadadada. Afig. Half-I-I-G. Half-I-G. Det är liksom ännu värre än I-G. Det är as fuck. Continue. 2P continue där. Damn. Precis. 21. 21. Mycket bra. 79 nivåer kvar. Okej, okay, vi hoppa upp i det huset nu. Ja, precis. Det är liksom såhär. Försöka såhär tajma bubblorna. Ja, jag hoppar in helt fast. De här, vet du, med grejerna springer fast upp. Till oss. Tack. Det fanns en sån bubbla i mitt. Nej. Ja, de kommer upp till dig. Stanna, okej. Jag dödar de här manickerna. Jag kastade bort den. Ja, du bögmördar dem där. Tar och smäller våra sista vänner. Det gick jättebra med den här då. Den är ganska skuldsam. Det var inte så... Smäller bubblor mot en kant. Och det gör så du. Ja, för att få 10 poäng per smälld bubbla. 10 poäng? Ja. Det var mycket. Hej. Är det här en sån här hatt till en sån här gubbe i morgon? Ja, jag vet inte fan. Här ska vi stå uppe på toppen igen. Så ska vi hoppa på blixtarna där de är typ sida. Så typ håll in. Aha. Så man hoppar på dem så de liksom... Vad ska jag kalla mig nu? Ja, då får du bättre bubblegum. Ja, jag förbrukar mina blixtar här nu. Nej, jag kommer nog. Ja, det kommer jag lite. Så nu ska vi se. Träffar jag någon? Ja, det gör. Aha, jag tror jag fattar. Men då precis, jag försöker. Ah, nice. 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 Det var en kvar. Prova igen. Jag kommer. Svårna är lite högre. Åh, kristallerna vill man ju ha. Jag tar mätten här då så kan du få döda dem. Åh! Sicken skill. Oh my god, det är mina. Ja, vi fick varsin. Det var ju rätt fint ändå. Väldigt fint. Jag tror att spelet handlar om vänskap. Ja, det gör jag. Typ friendship story. Is magic. Ja, det alltså nästan är teamet i spelet är friendship is magic. Är det typ en potion? I want your strongest potions. I vet inte vad som händer. Jag blir död. Alla på en gång. Det är så jävla weird när vi får mycket bubbl. Aj. Jag är lite... In i flaskan. Jaha, du bara skjuter ut den så sugs de ner här i ja, flasket. In the flask house. Flask house. The flask house. Nu kommer den där. Precis. Kan man åka på sin bubbla? Smäll upp. Nice. Nu kommer den till. Ska se, åker han upp här någonstans? Nej, han åker ner här. Så ska han åka upp. Kom igen. Han har typ fastnat i den här endless loop där du hoppar ner här. Så. Man har bara skjutit massa. Hur mycket bubbla kan man ha ute på en skärm egentligen? Ja, det är typ hurtigt som gräns. Eller kanske någon. De håller ju på en viss tid. Men... Det är inte så mycket, men man kan bara ha tre skott. Ja, precis, du kan fylla mycket. Men... Det är bara liksom medan de har fart du kan fånga finner i dem liksom. En stor pow. Här har vi en sån här finne som vi står mot nu. Passande. Nice. Och så är det så här, en ganska stark ström så du är... Åh! Oh, hjärtat, är du med? Är du med? Nu kan du bara gå på finnerna. Istället för att gå ut dem. Fast du hoppar typ asweird. Jag föder nästan. Kommer inte upp! Bra, kom igen, skynda dig, spring på dem. Nice. Ja, precis. Nu ska vi handla den. Ja, titta här, den kommer ner till mig. Åh,
Smaskigt. Nu får man popcorn! Popcorn! Oh my god! Vet du varför det är Peter Popcorn? Ja, det är popcorn. Det är sådana där...